Så, då är inspelningen igång. Ja, idag ska det handla om det som heter radioaktivitet. Och det här är ett gammalt ord som faktiskt är besläktat med det här med radio. Det är nämligen så att det har ni ju sett tidigare när vi kollade på elektromagnetisk strålning, att radiovågor var ju en typ av ljus. Som var väldigt långvågigt visserligen, men fortfarande en typ av ljus som inte vi kan se, men det var ändå en del i det elektromagnetiska spektrumet. Och det är lite därifrån det kom från början, att, det är någonting som radio betyder liksom att sända ut. Så det är därför vi kallar det här att det är radioaktivt. Det sänder ut någonting. Som jag tidigare nämnt så är ju en del atomkärnor inte riktigt nöjda med hur deras uppsättning är. Man säger att en del atomkärnor, atomkärnor är instabila. Instabila. Hoppas det syns vad jag skriver. Instabila. De är inte stabila. Egentligen är ju motsatsord i svenskan till stabil är ju labil. Men ja, man brukar säga att instabil också är ett motsatsord. Jag tycker inte riktigt det är supernice. Men om ni säger att en atomkärna är labil, då kommer man inte riktigt förstå vad ni menar. Så att här använder man instabil. Och det har att göra med att uppsättningen protoner och neutroner i kärnan, det finns en liten obalans. Så det finns en obalans mellan antalet protoner och neutroner i kärnan. Så då för små atomer så är det så att det ska ju vara ungefär lika många protoner som neutroner. Om vi till exempel, vi kommer kolla och titta sen på heliumkärnan. Så helium har ju atomnummer 2 och masstal 4. Det betyder att den har 2 protoner och 2 neutroner. Så det är ungefär lika mycket där. Alltså jag kan skriva här, lika många protoner som neutroner. Och det här stämmer i väldigt många fall, och speciellt för små kärnor. Ju större kärnorna blir, desto fler neutroner behöver man lägga till för att det ska bli stabilt. Men för att få någonting att tänka på så kan ni tänka att det ska vara ungefär lika många av dem. Men då kan det vara så att det kanske finns för mycket protoner, eller att det finns för mycket neutroner helt enkelt. Så att det blir helt enkelt så att antingen så kommer det finnas så mycket protoner så att protonerna liksom vill repellera varandra och spränga kärnan. Då blir det lite spänning i atomkärnan. Man kan tänka att det blir som ett gummiband som är lite... man kan snarare tänka som en ihopklämd studsboll. Så man klämmer ihop den lite och då vet man ju att den vill ju gärna skjuta ut igen. Om man har klämt ihop någonting så vill det isär. Och så lite så är det i en kärna med för mycket protoner. Då, de positivt laddade protonerna, de vill liksom skjuta isär från varandra. Så då skulle det vara lämpligt om det var lite fler neutroner som då balanserade ut så att man kunde få den här starka kraften och hålla ihop kärnan med det. Det andra varianten då, det är att det finns för lite protoner. Så att det liksom åt andra hållet inte riktigt trycker emot ordentligt, så att det blir en obalans åt andra hållet istället. Och det här gör att det finns lite för mycket energi i liksom kärnan. Och det allra viktigaste här det är att det existerar andra sammansättningar av protoner och neutroner som kärnan skulle kunna omvandlas till som har lägre energi. Och då har jag sagt det tidigare att om det finns såna här energistadium, att om det finns sammansättningar som skulle ge lägre energi, eller som skulle göra att kärnan innehöll lägre energi,
lägre energi, säga. Man kanske ska säga mindre energi i det här läget bara. Så pratar vi om högre och lägre energi så småningom. Så om det finns sammansättningar som gör att kärnan skulle innehålla mindre energi, så kommer kärnan förr eller senare hamna i det stadiet. Det kommer helt enkelt bli så att det finns en lägre nivå av energi som kärnan kan anta, och då kommer den förr eller senare att bli den sammansättningen, hamna på den energinivån. Så då kommer den till slut få den energin. Och då säger man att kärnan sönderfaller. Då tar jag det här ordet nu, Robin, och säger energistadie. Så eftersom att det finns en möjlighet för kärnan att anta en sammansättning med lägre energi, då kommer den att göra det. Förr eller senare kommer den liksom att göra det. Och då kan den göra det på lite olika sätt. Men det här med att den sänder ut sin energi, alltså gör sig av med energi och sönderfaller till någonting annat, det är det vi kallar för att kärnan är radioaktiv. Så energi kommer frigöras. Och då säger vi att kärnan är radioaktiv. Därför att den sänder ut energi. När den går från ett högre energistadium till ett lägre energistadium, så vet ni att energiprincipen säger att energi kan inte skapas eller förgöras. Vi kan inte förstöra den energi som vi hade i det högre energistadiet, när kärnan var liksom spänd av för många protoner eller vad det nu kan vara. Utan den måste då omvandlas till någon annan form, och det är den energin då som kärnan sänder ut. Vi kan inte uppfatta den här energin med våra sinnen, men vi kan mäta den. Och vi säger att den här, för att det ska bli liksom en klassificering av den här energin, så säger vi att den här energin, eller då strålningen som det kallas, strålningen är då också energin som sänds ut, den säger vi är joniserande. Och det innebär att den har så mycket, den för med sig så pass mycket energi att den klarar av att knocka ut elektroner från atomkärnor. Så det är så här helt enkelt. Om vi har en atomkärna, så nu ritar jag den som Bohr ritar den. Det är ju inte korrekt, men vi gör det i alla fall. Så här tänker vi oss att vi har en atom. Det här är väl H1 då. En proton och en elektron omkring. Och så kommer det joniserande strålning här. Någon typ av energi kommer. Och den är så pass kraftig så den kan liksom knocka bort elektronen. Så efteråt, det som blir kvar, det är bara en atomkärna. Så elektronen, den far liksom iväg. Och då blir det ju här, det blir ju kvar en jon, va? Det blir en positiv jon kvar. Så då säger vi att strålningen har joniserat den här atomen. Fick en fråga på chatten, jag kollar den. Det kommer, Robin. Så, det finns då tre sätt som atomerna kan göra sig av med den här energin. Och vi ska kolla på exempel så småningom. Men tänk hela tiden att det finns antingen för mycket protoner eller neutroner. Så det existerar en lägre sammansättning om någon av protonerna blir en neutron. Eller om någon av neutronerna blir en proton. Och här ska ni nu ringa en klocka och börja tänka på, aha, det här handlar om någonting om betastrålning eventuellt.
det som jag pratat om i tidigare kursen eller tidigare delarna då. Men jag tycker den clear där. Och sen så ska vi kolla på de här tre sätt för atomkärnan att göra sig av med energi. Och de är så här. De heter så här. Den första heter alfa. Alfa är den första bokstaven i det grekiska alfabetet. Jag gissar att man upptäckte den här strålningen först och då fick den bokstaven alfa. Alfa skrivs så här. Så det är typ som en typ som ett x fast man binder ihop där. Det är mer som ett, tänk er ett a typ. Alfa. Och så finns det en annan strålning då som ni har redan stött på. Och den heter beta. Och beta är den andra bokstaven i grekiska alfabetet. Och där skriver man på det där sättet som ett lite som det tyska dubbel-s-et va, för det som läser tyska. Typ. Jag har inte läst tyska så jag ska inte säga att jag vet med säkerhet. Men den här bokstaven utläses beta. Och den sista strålningen, den har jag också stött på faktiskt. Och den skrivs så där och heter gamma. Det är den tredje bokstaven i grekiska alfabetet. Man gjorde lite mätningar på de här och det man har gjort bland annat då, det är att om man har ett något typ av preparat som vi vet är radioaktivt, som vi kan kalla för ett alfa-preparat, så kan man placera det så här. Och så får det skjuta ut sina partiklar ditåt. Eller strålning ska jag säga. Vi vet inte om det är partiklar. Men det är sin energi får den skicka ut ditåt. Och så placerar man ett magnetfält här. Och hur det här går till får ni lära er mer om i fysik 2. Men ni ska ändå få se lite av vad som kan hända om man placerar ett magnetfält. Så det här är ett magnetfält med flödeslinjer som är riktade in i pappret. Så tänk bara att det sitter någon typ av nordpol ovanför och så sitter det en sydpol under. Så att magnetlinjerna går från nordpol till sydpol. Uppifrån pappret och in i pappret. Då kommer den här energin som sänds ut härifrån. Den kommer att svänga åt vänster. Så om jag ritar den i rosa här så kommer energin att böja av. Och då kan vi placera någon typ av detektor här. Och den detektorn funkar så att den känner av när luften i den blir joniserad. Just det här vi sa, att det ska vara joniserande, det ska knocka ut elektroner. Så bland annat så kan man ha någonting som kallas ett GM-rör här. Jag ska prata om vid annat tillfälle mer om hur det funkar, men tänk att den känner av när den blir träffad av någonting. Så det kommer någonting flygandes från det här preparatet och det åker in i den här GM-mätaren och så får vi en klick, en mätning att nu blev vi träffade av någonting här. Det viktiga här det är att det här preparatet svänger åt vänster i det här magnetfältet. Och om man lär sig lite mer om hur det här funkar med magnetfält och så här partiklar så får man fram då att det här innebär att det här preparatet, det som skickas ut, måste vara positivt laddat. Elektriskt positivt laddat. Det är där man får fram av att, för det är just så positiva partiklar beter sig i sådana här magnetfält. Om de flyger in i ett magnetfält så kommer de svänga åt vänster. Om magnetfältet är riktat på det här sättet. Så det var där det kan man se direkt att det är någonting positivt som flyger ut här. Men mer än så vet man nog inte från början utan det är bara det som är grejen. Och det svänger alltid åt vänster också så man får aldrig något annat här utan när det är den här typen av alfa-preparat så kan man se att den svänger alltid åt vänster. Sen då, beta, då ritar vi upp det här magnetfältet igen. Och så tänker vi oss att vi har någon typ av preparat som vi kallar för ett beta-preparat.
något typ av grundämne är det här helt enkelt. Som får skicka ut sin energi ditåt igen. Och då är det så att man märker då att beta, det kommer svänga åt antingen vänster eller åt höger. Så då säger man, okej, det betyder alltså att den här strålningen kan vara antingen positiv, så som alfastrålningen är. Men den kan också vara negativ. Och det är faktiskt vanligast att hitta det negativa laddade. Det ska nämligen visa sig att det som svänger vänster är antimateria. Och därför så kommer den småningom krocka med något. Så det är lite svårare att upptäcka. Det är lättare att upptäcka det här som svänger höger. Men att det svänger höger betyder då alltså att det här är negativt laddat. Så det är negativt laddat där och det här var positivt laddat. Och det sista då, gamma preparat kan vi också placera och låta skicka ut i ett magnetfält. Och det visar sig att gamma partiklarna eller gamma energin som kommer ut, den får vara blå och den går bara rakt. Den svänger inte. Och det här är då ett bevis för att den är oladdad. Det är för att alla andra partiklar kommer svänga i ett sånt här magnetfält. Elektriskt oladdat. Sen så har man inte riktigt något mer sätt för kärnan att göra sig av med de här energin. Det är de här tre som är där vi ser i universum. Någon av de här tre varianterna. Och det vi ska titta på idag, det är den första. Vi ska fokusera våran studie idag mot den första, som alltså heter alfa. Så vi ska nu titta på alfastrålning. Och då behöver vi veta några saker först. Eller åtminstone en sak. Och om ni kommer ihåg den förra videon ni tittade på, så hade ni ju en graf som såg ut ungefär så här. Där vi hade bindningsenergi här. Per nukleon. Alltså per masspartikel eller kärnpartikel. Och sen hade vi då mass eller atomnummer här. Då såg det ut så här att det fanns en spike som det var helium eller väte här och sen helium här. Så går det upp väldigt mycket i bindningsenergi per nukleon för varje per nukleon när man går från väte till helium. Det betyder att helium, sen går det faktiskt ner lite här sen också. Och sen så ser det ut typ så här. Så helium är liksom the shit när det kommer till att ha bindningsenergi per nukleon. Och vad innebär det här? Vad har det här för betydelse för atomkärnan som är radioaktiv? Jo, det innebär ju att den kan göra sig av med bara 4 stycken kärnpartiklar, men väldigt mycket energi. Så liksom, på bara de här 4 partiklarna den skickar iväg, så får den bort väldigt mycket energi. Om partikeln bestämmer, eller atomkärnan bestämmer sig för att skicka ut just en heliumkärna. Så tack vare detta, vi skriver här. Kan den instabila atomkärnan göra sig av med mycket energi
bara genom att sända ut en heliumkärna. Så atomkärnan, det är nästan som att den vet om att jag kan bli av med ganska väldigt mycket energi om jag bara ger energin till den här heliumkärnan. Den får ta med sig hela skiten liksom. Den får ta med sig den och dra, för då kan väldigt mycket energi vara packad. Så ni kan tänka heliumkärnan som en bra packåsna. Den kan få med sig väldigt mycket energi i form av sin bindningsenergi. Och som jag sa tidigare, heliumkärnan ser ut så här då. He, atom nummer 2, masstal 4. Så en alfapartikel, den är helt enkelt en heliumkärna. Och det är ju, det är lätt att tänka sig då varför den här är positivt laddad. Därför att en heliumkärna, det är ju en heliumjon, en plus 2 heliumjon. Så det är därför den är positivt laddad, den här alfastrålningen, och därför den svängde vänster i magnetfältet som vi såg nyss. Yes. Nu, Robin, ska ni få se på det som kallas för en dimkammare. Det är nämligen så att man kan ha ett ämne som är så här radioaktivt och sänder ut alfastrålning, heliumpartiklar. Och så kan man doppa den, man kan stoppa in en sån i en kammare med dimma i, alltså vattenånga. Eller kolsyraånga kan det också vara, det spelar inte så stor roll. Och det ska vi titta på en video nu. Så jag ska share den med er, och det är inget ljud, så ni kan kolla på den här i Zoom-fönstret. Så här ser ni nu en video, hoppas jag. Se till om ni inte ser någonting nu. Och då har vi här stoppat in ett rör med något typ av ämne. Amerikium eller polonium eller något kan det vara, grundämnen som faktiskt är, som är så här alfastrålande. Och då kommer ni se när jag trycker på play här hur det här radioaktiva ämnet nu skickar ut såna här heliumpartiklar i den här dimman. Och i det som händer i dimman då, det är ju att de här partiklarna ioniserar luftpartiklarna, eller i vattenmolekylerna i luften, som då blir av med en elektron. Vilket gör att de väldigt lätt kondenserar och blir vattendroppar alltså. Så vi kommer få spår här, vi kan redan se dem nu. Vi kommer få spår av de här heliumkärnorna när de flyger ut från det här ämnet. Så häng med nu. Så det skjuts liksom ut som projektiler här. Och det skjuts ju i alla möjliga riktningar kan ni ju se också. Och det går ganska snabbt. Men den kommer inte jättelångt. Det är nämligen så att när de ioniserar luften runt omkring sig så tappar de ju energi. Så de liksom bromsas upp kan man säga. En del av dem når väldigt långt för att de har mycket energi från början. Men annars så bromsas de upp efter ett tag. Det där kan man kolla på YouTube. Det går att söka på många sådana. Det heter dimkammar. Som sagt, alfapartiklarna ioniserar dimman och då får vi sådana här spår av vattendroppar där. Så, då tänkte jag att vi skulle kolla på ett exempel. Och då ska jag visa ett som finns i boken. Vi kan ju nämligen räkna på det här nu. Sidan 329 kan ni kolla på om ni vill. Och vi har bara 5 minuter kvar nu, så jag ska försöka att göra den på 5 minuter. Och där utgår vi då från det här grundämnet. Amerikium tror jag man säger. 241, så det är alltså amerikium med masstal 241. Som avger alfastrålning. Med energin 5,49 megaelektronvolt.
Det betyder att partiklarna som flyger iväg har energin 5,49 megaelektronvolt i sig. Då får vi ett sönderfall, vi får en sönderfallskedja här. Vi kan skriva en sönderfallsformel för just alfastrålning eller alfasönderfall. Och då kommer det se ut så här. Vi kommer starta i AM och då får man gå till sitt periodiska system och kolla vilket atomnummer americium har. Och det råkar vara 95 i det här fallet. Och 241. Så redan här kan ni se att det behövs betydligt många, eller man kan se här att det här är en kärna som har väldigt många neutroner jämfört med protoner, och kanske är det därför den inte riktigt är stabil eventuellt. Men hur som helst, det behövs liksom mer än hälften när man kommer upp på så här stora kärnor. Då gör man så här, man drar en pil för att visa att det här kommer ske i den här riktningen, det kommer sönderfalla åt det här hållet. Och det vi får kvar då, ja, det är ju dels den här alfapartikeln som skickas ut, som alltså är en heliumkärna med protontal eller atomnummer 2 och masstal 4. Men så får vi någonting nytt också. Och då måste man gå till sitt periodiska system och titta här, vad blir det för något nytt grundämne här borta om vi har skickat bort 4 stycken nukleoner i en sån här heliumkärna? Jo, vi kommer ju ha minskat 2 protoner, va? Så vi kan titta på det här protontalet där, se att det var 95 förut. Så det borde bli 93 nu. Då går man till sin periodiska system och så kollar man vilket grundämne är det som har 93. Jo, det visar sig vara neptunium. Heter det. Och det, sen tittar man här uppe och då ser vi att vi har ju faktiskt skickat ut totalt 4 stycken nukleoner. Så vi måste dra bort 4 från 241 här i americium. Så det blir kvar 237 i masstal. Så neptunium 237 blir liksom resultatet efter att heliumkärnan har flygit iväg. Och då kallar man den här kärnan för dotterkärna. Så lite så här, lite symbolik som att den föds ur americium. Så dotterkärnan är neptunium. Och jag tänkte inte prata så mycket om gammastrålning, men dotterkärnan här hamnar i det som kallas för ett exciterat tillstånd. Så i ett andra sönderfall så kommer den att gå från neptunium 93 med en stjärna, exciterat kallar man det. Och så blir det gammastrålning, alltså ren energi som fotoner, och neptunium 93 utan stjärna. Så det sker ett andra sönderfall där den också sänder ut gammafotoner. Det här kan man rita då i ett energidiagram. Där vi har atomnummer här nere. Och då går det alltså från 95. Och sen har vi energi här. Och så startar vi på AM. Och vi kommer att skicka ut alfastrålning. Så att vi går bakåt och ner i energi. Ett alfasönderfall i en sån här energidiagram ser ut så här. Vi går ner i atomnummer, ner i energi. Då ritar man det som en pil. Och då hamnar vi på NP 93. Och här ska det stå 95. Och då är det NP i ett exciterat tillstånd här uppe. Så att den kommer då att trilla ner i ytterligare ett steg. Som är ett gammasönderfall. Och bli NP. Stjärna. Och här ska det vara NP utan stjärna. Och där stannar vi i det här fallet då. Så, det kommer nog att brytas när som helst. Tänk er liksom att den sänder ut en alfapartikel där och sen sänder den ut ljus här i nästa steg. Vi ska titta mer på gammastrålning sen. Vi gör så att vi hoppar ur och sen hoppar vi in igen, ska jag säga det sista.